3303 i matte 2b och matte 2bc, VUX. Beräkna längden av den x-markerade sträckan. Det är Pythagoras sats, så har vi hypotenusan, x upphöjt till 2, är lika med 13,2 upphöjt till 2, och därmed 25,3 upphöjt till 2. Jag skulle föredra att vi tar direkt, här är A, roten ur båda. Så att x är lika med, och sen sätter ni in bara med eran miniräknare. Oops. Okej, roten ur 13,2 upphöjt till 2. Jag tror det är okej om jag ska visa också. Som ni ser nu så har jag roten ur där. Här nu då. Och sen därför jag har två termer, så jag tar parentes där. Adderar med 25,3 upphöjt till 2. Nästan alla scientific calculator, de som ni använder i den här kursen, har dessa möjlighet att man kan göra på det här sättet. Då har vi 28,5. Tre gällande siffror, så 28,5 centimeter. Då har vi B. Kateterna i kvadrat. Adderar med en till kateterna i kvadrat då. Deras summan är 3. 27,3 upphöjt till 2 är lika med 30,5. Subtraherar vi med 27,3 upphöjt till 2. Upphöjt till 2 där också. 30,5. Vad gör jag? Förlåt, det är inte meningen. Det ska vara 27,3 upphöjt till 2. Den här är 0, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 30,5 upphöjt till 2 minus 27,3 upphöjt till 2. Tar vi roten ur av båda. Det är bra att ni ska inte räkna var för sig och sen avrunda och allting, så avrunda. Jag har många elever som har problem med den. Att de avrundar, då kommer de få en annan, avrundar hela tiden mitt i räkningen. Så kommer de få ett annat svar då. Så istället på grund av många avrundningar. Så jag skulle inte rekommendera att ni ska avrunda. Upphöjt till 2, 30,5. Minus 27,3 upphöjt till 2. Parentes. Så fick vi 13,6 centimeter. Så.